Jag tänkte berätta lite om hur vi kan hjälpa till med er dopkommunikation för att underlätta och hjälpa till att automatisera den och målgruppsanpassa den. Och Det gör man då via nånting som vi har som heter Församlingsportalen. och Den gör att det blir ett automatiskt flöde. Och Det spännande med den här är att vi då kan målgruppsanpassa. Och då tänker då målgrupp? Alla nyblivna föräldrar är väl en och samma? Nja, kanske inte riktigt. Om vi tänker så här. Vi börjar från början. Om ett barn föds, så kommer det in i k om den har minst en förälders som medlem. Och från att den föds till att den är 16 veckor finns den i k -bok. Sen får ett barn, eh, enligt den etiska regeln i Sverige, så får man inte kommunicera med nyblivna föräldrar de första åtta veckorna i ett barns liv. Det gör att vi har, medan barnet är 8 till 16 veckor på oss, att kommunicera med den här familjen. Och Då brukar jag säga att det första vi ska göra det är när barnet är åtta veckor. Då kan vi kommunicera ”välkommen till livet”, ”grattis”. någon slags mer medlemsvårdande kommunikation där vi fokuserar lite mer på äh, att det kan finnas svårigheter, som att man behöver stöd och samtal. Man undrar mycket, man oroar sig kanske. Men också att vi ser att det har hänt någonting i er medlemsliv och vi gratulerar. En, inte så mycket text, kanske, utan mer bara visa att vi ser och gör dem sedda. Sen går det några veckor. Och Sen brukar, brukar jag rekommendera att vi är veckor, 11 veckor. Någonting där. någonting Så kan man då skicka ut ett utskick kring dop. Och då kommer de här spännande målgrupperna in. Tre stycken. Och Det är förstagångsföräldrar, föräldrar som har barn sen tidigare och låter döpa dem, eller föräldrar som har barn sen tidigare som inte har döpt sina tidigare barn. Och De här förstagångsföräldrarna de undrar ju över allting. De undrar om det kostar någonting att låna en dopklänning, hyra en dopklänning. De undrar vad det kostar att ha ett dop. Är de tillräckligt troende? för att få ha ett dop? Måste man bjuda alla? Och hur gör man med faddrar? Egentligen? Får man ha tre tjejer som faddrar? Eller hur gör man? Massor med såna frågor. Och Det är inte det att ni ska svara på det i utskicket, men ni ska ha en känsla av en tonalitet i, i utskicken kring att ringa och så svarar vi på era frågor, ring så berättar vi mer. Eh, ni kan fråga mer vid dopsamtalet när ni träffar en präst och så vidare. och så vidare. Att man inte behöver kunna svaret på alla frågor redan när man bokar dop. Den andra målgruppen, då, de här föräldrarna som har döpt sina barn sedan tidigare, de behöver inte den, den kommunikationen. De vill ju snarare ha det här, vad kul vi hade sist, vi gör det igen. känslan att Det kan vara fint att ett syskon häller upp vattnet eller sjunger en sång. eller någonting. Och inte alls lika mycket text. Mer ring oss, så fixar vi det här. Eller boka på nätet. gör det här, och, sen, och vill du ha samma press, fixar vi det. Ni vet, sån kommunikation. Sen har vi då den tredje målgruppen, de som inte har döpt sina tidigare barn. Och Där kan det ju kännas nästan pinsamt kanske för de föräldrarna. För här, jag vill inte ringa och boka dop. Jag har inte döpt min lilla kotte på tre år, och det har ju gått rätt bra. Och nu får jag en ny Och Varför ska jag döpa den då? Och pinsamt att och ringa dem. Så då måste vi ha ett, en kommunikation som är att det här händer oss jämt. Det är inget konstigt att döpa flera syskon samtidigt. Och det finns dopklänningar för äldre barn. Och vill man inte ha en så går det bra med en Spiderman-dräkt. Ja, det är det barnet känner sig fin i. Alltså Att vi liksom gör det till där de är, i den situationen. Att vi förstår vad de befinner sig i och svarar på den, deras tankar och funderingar. Sen går det några veckor till. Och Då eh, brukar några församlingar välja att skicka ut mer en inbjudan till barnverksamheten. Kanske är det babymassage. Öppen förskola, eller någon informationskväll för föräldrar. För föräldrar eller någonting sånt där. Och det, och sen så har man någon, kanske en liten QR-kod att boka kan gör det här. Men Att man liksom har tre olika utskick, men att man har helt olika kommunikation i dem. Ett grattis-välkommen-till-livet, en dopkommunikation och sen någonting mer om barnverksamheten. Och det här är någon slags grundplatta som vi har Sen anpassar man ju självklart hela vårt dopflöde utifrån vad ni har för visioner och mål med er dopkommunikation. Men det här är ett sätt för oss att kunna hjälpa er med er dopkommunikation. Och det sker på ett automatiskt flöde genom att ni gör ett K-boxuttag en gång i veckan och laddar upp i vår GDPR-säkrade miljö. Så kan vi hjälpa er.